Четырдесет. Фортю. Фортю. Питати за пут. Фрога эфтер вэген. Фрога эфтер вэген. Опростите. Урсекта. Урсекта. Можете ли ми помочи? Kan ni hjälpa mig? Kan ni hjälpa mig? Gdje ovdje ima dobar restoran? Var finns en bra restaurang här? Var finns en bra restaurang här? Idite lijevo iza ugla. Gå runt hörnet till vänster. Gå runt hörnet till vänster. Zatim idite pravo jedan dio puta. Gå sedan en bit rakt fram. Gå sedan en bit rakt fram. Zatim idite 100 metara u desno. Gå sedan 100 meter till höger. Gå sedan 100 meter till höger. Možete također uzeti autobus. Ni kan också ta bussen. Ni kan också ta bussen. Možete također uzeti tramvaj. Ni kan också ta spårvagnen. Ni kan också ta spårvagnen. Možete također jednostavno voziti za mnom. Ni kan också helt enkelt åka efter mig. Ni kan också helt enkelt åka efter mig. Kako da dođem do nogometnog stadiona? Hur kommer jag till fotbollsstadion? Hur kommer jag till fotbollsstadion? Pređite most. Gå över bron. Gå över bron. Vozite kroz tunel. Åk genom tunneln. Åk genom tunneln. Vozite do trećeg semafora. Åk fram till tredje trafikljuset. Åk fram till tredje trafikljuset. Skrenite zatim u prvu ulicu desno. Ta sedan av till höger vid första gatan. Ta sedan av till höger vid första gatan. Vozite zatim ravno preko sljedećeg raskrižja. Åk sedan rakt fram vid nästa korsning. Åk sedan rakt fram vid nästa korsning. Oprostite, kako da dođem do aerodroma? Ursäkta, hur kommer jag till flygplatsen? Ursäkta, hur kommer jag till flygplatsen? Najbolje je da uzmete metro. Det är bäst att ta tunnelbanan. Det är bäst att ta tunnelbanan. Idite jednostavno do zadnje stanice. Åk helt enkelt ända fram till slutstationen. Åk helt enkelt ända fram till slutstationen.